Det är nära nog 3 år sedan Hammarökonstnären Erik Hjort hade sin första separatutställning på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Nu är han tillbaka med massor av nya motiv. Motiv som man hittar lokalt runt omkring i Karlstad och Hammarö. Eriks bakgrund som graffitimålare återspeglas ofta i hans bilder. Tillbaka på Galleri Mats Bergman cirka 3 år sedan nästan nu. Ja, det stämmer. Åren går, uppenbarligen. Så det känns kul att vara tillbaka. Och alldeles nya motiv. Mm. Ja, men så är det. Alltså, jag har ju aktivt jobbat, fast i lugn och ro, de senaste 3 åren utan någon, utan något speciellt syfte och mål. Och när jag tog fram bunten med bilder så var det en hel del, så att, det är bara nya motiv. Och du gillar att måla av motiv som finns i verkligheten? Ja, men så är det. Alltså, den miljön man är i till vardags är såklart inspirerande. Jag dras väl kanske till de miljöerna som kanske inte är jättevackra i sig själva, utan de har någonting som förfular den verkligheten. Och gör man det sen på en målning så kan bilden i sig bli ganska intressant och ja, ganska bra också. Ditt konstnärskap började ju med graffitimålning. Och då håller man till på lite såna här udda platser. Ja, men det är väl någon slags förkärlek till det. Lite mörka, fula, för oss då ganska trygga. Där vi kan förfina den miljön med vår gatukonst. Så, än idag så har jag som ett inbyggt filter när jag är ute och vandrar. Att mina blickar dras mot den typen av miljöer. Just för att jag gillar det. Det lever kvar i mig nu också när jag målar på det här sättet med akvarell och bläck och allt vad det är som jag använder idag istället för sprayfärgen som inte är lika frekvent återkommande nu som då. Hur mycket ser du fram emot vernissagen imorgon här? Det ska bli jättekul. På hemmaplan? Ja, men exakt. Hemmaplan är alltid härligt. Många känner igen motiven. Såklart. Och många skrattar lite grann när de ser vilken typ av motiv som jag har valt att bilda av. Så att hemmaplan, intressant. I dessa tider än mer intressant. Vi får se hur många som kommer. Men jag hoppas att många vågar sig hit, kanske inte just imorgon, men att många vågar sig hit och se utställningen under den 2-veckorsperioden som det faktiskt håller öppet. Mm. Vad säger de till dig när de pratar med dig? Vad är det vanligaste du får höra? Nej, men alltså, en konstnärskollega till mig, Daniel, han tycker ofta att mina bilder är fräna och så garvar han lite grann. Och så tror jag att den lite äldre generationen också reagerar. Det är lite annorlunda, det är ganska färgstarkt. Valet av motiv kanske inte är det mest naturliga. Så att det är fränt får man väl säga. Sen kanske det inte är det bästa ordet för mig. Så, men det är ja, fränt får jag väl lov att säga ändå. Och här har du valt att hänga upp dem utan ram. Är det? Varför det? Kort varsel är snabba förklaringen till det. Och sen är det ganska härligt. Det inbjuder nästan till att besökaren eller åskådaren kan ta på bilden. Kanske man inte ska göra det i dessa tider, men det är ganska gött att se dem i sin renaste form. Sen ska de givetvis ramas när man väl hänger upp dem hemma, tycker jag. För att skydda dem och allt vad det innebär. Men nu blir det blir ganska rått. Och det funkar. Och du har massor med nya motiv i skallen för nästa. Ja, oja. För framtiden. Så är det, givetvis. Det bara poppar upp. I den här utställningen så finns det egentligen ingen röd tråd. Utan det här är som en dagbok 3 år tillbaka i tiden. Att jag målar det som faller på. Och så har jag lagt det på hög. Och så har jag utifrån det arkivet sen kunnat välja ut godbitarna. Då. Så att det finns ingen...
Det är liksom en väldigt blandad utställning, men det syns ändå att det är jag som har gjort den. Hoppas i alla fall.